Det sker en snabb utveckling av elflyget. Nyheterna duggar nästan lika tätt som vi har regeringskriser här i Sverige. Häng med när jag går igenom de 10 elflygplanen som jag tycker är mest intressanta just nu. Ladda upp med en kopp te eller varför inte en öl och en påse chips och luta dig tillbaka till soffan, för här kommer de 10 mest intressanta elflygplanen i mitt tycke. EVTOL, flygfarkoster, är inte med i den här listan. Alltså det är flygplan som kan starta och landa vertikalt. De kommer få en egen video som kommer senare. Pipistrel Velis Electro. Det här är det första EASA-certifierade elflygplanet. Det är ett skolflygplan med 2 säten, ett 25 kWh stort batteri och en räckvidd på 10 mil. Det finns ett sånt här flygplan i Sverige än så länge hos Aeroklubben i Göteborg och priset är på 1,9 miljoner kronor. Rolls-Royce Spirit of Innovation. Det här elflygplanet byggdes för att slå rekord och det gjorde det i november i år med en hastighet på 623 km i timmen. By Aerospace E-Flyer 2 är ett amerikanskt skolflygplan som många flygskolor väntar på just nu. Det har betydligt längre räckvidd än Pipistrellen, 40 mil med ett batteripack på 92 kWh. Produktionen är redan igång och certifiering väntas i slutet av 2022 eller början av 2023. Priset är 4,5 miljoner kronor. Aviation Alice. Det här israeliska flygplanet har en ny, helt unik design och en lyxig interiör för de 9 passagerarna. Designen har dock ändrats lite grann med tiden och motorerna som förutsatt ute vid vingspetsarna har flyttats bak och in till flygkroppen för en något mer traditionell design. Den karaktäristiska platta undersidan verkar dock fortfarande vara kvar. Aviation säger att de ska vara i luften med första kunden redan 24 och ha en räckvidd på hela 80 mil. Det är Cape Air som har lagt första beställningen på cirka 100 flygplan och även DHL Express har beställt 12 flygplan i fraktversion. Priset sägs vara 36 miljoner enligt Business Insider. By Aerospace E-Flyer 800. I somras så gick By Aerospace ut med den här nyheten om att de också utvecklar ett regionalt elflygplan. Räckvidden sägs bli hela 90 mil och de har redan kunder på det. Det ska lanseras 2025. Jetit och Jet Club är de första som har beställt. Tecnam P-Volt. Tecnam är en spansk flygplanstillverkare som tillsammans med Rolls-Royce och norska flygbolaget Widerøe har planer på att ta fram det här flygplanet. Det är inte ett nytt flygplan utan det är baserat på Tecnams P2012 Traveller, ett turboprop-flygplan som man då ska bygga om. Det kan ta 9 passagerare och förväntas vara i drift 2026. En unik lösning för P-Volt är att batteriet är placerat under flygplanskroppen och ser ut att i teorin kunna gå att byta ganska snabbt. Det kan gå snabbare att göra flygplanet klart för start igen även efter en längre flygning. Och det här kan ha ekonomiska fördelar om man vill få ut så mycket som möjligt av sin investering genom att hålla flygplanet i luften så mycket som möjligt. Små flygplatser slipper investera i dyra snabbladdare som inte har särskilt hög beläggning. De behöver heller inte gå upp i säkringsstorlek, vilket kan vara dyrt. Och batterierna håller längre när de inte behöver snabbladdas. En utmaning är dock att få kontakten mellan batteriet och flygplanet tillräckligt tillförlitlig så att flygplanet kan certifieras. Pipistrel hade planer på att ta utbytbara batterier från början men ändrade sig sedan och gick till integrerade batterier. Heart Aerospace ES-19. Heart Aerospace är den svenska stoltheten som grundades så sent som 2019 av Anders Forslund.
De siktar på att ha sitt flygplan certifierat och klart att tas i drift 2026 med en räckvidd på 40 mil. Bolaget tog in ungefär 300 miljoner kronor i somras från investerare och har redan flera stora kunder som har lagt ganska stora ordrar. Det är United och Mesa Airlines som har lagt ordrar på uppåt 200-300 flygplan. Drivlinan från packning av battericellerna till propellern är helt egenutvecklad och sägs ha en verkningsgrad på 87%, där närmaste konkurrenten sägs ligga på 78%. Priset per flygplan kommer ligga på cirka 80 miljoner enligt AIN Online. Wright Spirit. Nyheten om det här flygplanet för 100 passagerare slog ner som en bomb i somras. Med tanke på att alla andra utvecklar elflygplan med 7-19 passagerare så, och att man har tillräckliga utmaningar med att få det att fungera, så är det ju en smått förbluffande nyhet att de går direkt på 100 passagerare och ska vara klar ungefär samma tid som alla de andra tillverkarna av betydligt mindre flygplan 2026. Likt Technam så är det inte ett helt nytt flygplan som utvecklas, utan det är gamla British Aerospace 146 som konverteras, en motor i taget. Om de lyckas med allt det här så är det en riktig game changer för det regionala flyget, men det låter ju nästan lite för bra för att vara sant. Elfly. En liten men charmig aktör i den här listan är norska Elfly som utvecklar ett sjöflygplan. Här behövs ingen rullbana, allt som behövs är lite öppet vatten för att kunna starta och landa. Sjöflygplanens storhetstid får väl kanske sägas vara förbi, men är Erik Litun med team något på spåren här? En stor fördel är ju att för de städer som ligger vid vatten så kan det bli möjligt att starta och landa väldigt nära stadskärnan, och då kan man få ner den totala restiden dörr till dörr. Batterierna placeras i botten på skrovet, vilket gör flygplanet väldigt stabilt i sjön. Det ska kunna starta och landa i upp till 1,2 meter höga vågor, även om det kanske inte är särskilt bekvämt för passagerarna, så ska det ändå gå. Flygplanet har också ett landningsställ så det kan utnyttja vanliga rullbanor också. Otto Aviation Celera 500L. Avslutningsvis så har vi här ett flygplan som inte i första hand utvecklas till eldrift, men som är så banbrytande att jag väljer att ta med här i listan ändå. Otto Aviation kommer sätta en dieselmotor i det här flygplanet till att börja med, men de säger också att det kan bli aktuellt att utveckla en elektrisk drivlina för det också senare. Formen får mig att tänka på en klumpfisk, och anledningen till den här formen är att man vill kunna få så mycket laminärt luftflöde som möjligt. Och det betyder att om man lyckas få laminärt luftflöde så sjunker luftmotståndet dramatiskt. Och det är otroliga prestandauppgifter som det här bolaget har sagt att de kommer få. De jämför sig med traditionellt privatjetflyg med de räckvidder och hastigheter som det har. Och det ska de dra en åttondel så mycket flygbränsle. Det ska klara sig på en liter flygbränsle per mil i mycket höga hastigheter. Och en annan fördel med den här bulliga formen utöver det låga luftmotståndet är att det blir en rymlig kabin även för det här ganska lilla flygplanet. Celera 500L ska vara redo för marknaden med dieselmotor 2025. Och ett så effektivt flygplan borde vara väldigt intressant att utveckla för eldrift också. Så vi får väl se hur länge en sån variant dröjer. Tack för att du tittat. Kommentera gärna på det du har sett. Och vi ses i nästa video som handlar om EVTOL-farkoster.